Jag ska beräkna det här och jag kan göra på flera olika sätt. Det enklaste sättet tror jag är att multiplicera in 100 här i parentesen. Så får jag följande. Jag får 100 multiplicerat med 1. Det är ju 100 delat med 10. Minus 1 gånger 100. Det är 100 delat med 1000. 100 delat med 10. Det är 10. Och så sen inte lika med här, utan det skulle ju vara minus. Och så sen 100 delat med 1000, det är 0,1. Så det här är alltså 9,9. Så svarsalternativ D blir det korrekta svaret.